Idag så samlas Moderaterna till Sverigemöte i Göteborg och det är det stora mötet inför valet. Och det går ju ingen vidare för dem. Och ska de peppa upp sig lite så är det dags nu. Vi frågar Anders Pihlblad som är på plats. Hur är stämningen? Alltså det här är en sån här tillställning med mycket tårta och ballonger om man säger så. Och en och annan stillbild också verkar det vara där från Göteborg. Vad hänt? Antingen så gör han en charad och står still eller också har vi tekniska problem. Så var det problem. En kopp för någon som tyckte att de inte skulle äta mer tårta. Filippa Reinfeldt kanske som driver hälsosamma Sverige där. Vi får se om vi kan återkomma till Anders Pihlblad som alltså är ner på Sverigemöte, Moderaternas. Istället så konstaterar vi att tre gånger så många barn skadas i cykelolyckor som i bilolyckor förra året. Men vi har Pihlblad i örat nu, sägs det. Är du där nu, Anders? Ja, det tror jag att jag är. Ser du mig nu? Ja, du stelnade till där bara så att vi blev förskräckta. Men nu förstår vi att det var tekniskt problem eftersom du kan röra på dig. Kan du le lite så vi ser? Ja, jag kan le lite grann. Och det blir ju lätt så här, Stefan, när man får såna tuffa frågor från er så här på morgonkanten. Ja. Men det jag pratade om tidigare var att det här är en sån här tillställning när det verkligen är klackarna i taket och tårta och ballonger och inte ett enda kritiskt ord kommer att höjas mot partiledningen. För det här är ett peppmöte kan man säga. Mm. Och vilka strategier är det då som man lägger fram som man ska peppas kring? Jo, man kan säga att alltså, Moderaterna de går ju till val på en annan politik än vad de brukar göra. Jag menar, moderat politik det brukar ju vara detsamma som skattesänkningar. Och helt plötsligt säger de att de inte ska sänka skatterna längre. Anders Borg talar till och med att man ska höja en del skatter, flera stycken. Så att det man kan se det är att det är en rätt mycket mjukare profil. Jag ser på sådana olika utspel som de gör. Hillevi Engström här till exempel som vill ha en tredje pappamånad. Och även Anders Borg har varit inne på det där. Trots att man inom Moderaterna har talat emot just den här typen av frågor. Så man kan säga att jag tror att det är en mjukare profil som vi kommer att få se under de här dagarna. Men det kommer inte vara några hårda, nya, tuffa förslag. Mm. Finns det någon optimism idag också för att man ska kunna vända de här negativa trenderna? Alltså på det här mötet så kommer det vara mycket optimism. Men det finns en jättestor oro framförallt i partiledningen över att det inte... Opinionsmässigt så var ju Moderaterna de stora förlorarna i opinionen i fjol. Fortfarande är det inte så att de har slagit igenom. Så att hoppet för Moderaterna tror jag ligger mycket bland de osäkra väljarna. Det är nästan vart femte väljare nu som säger att man är osäker. Och det man vet om just de osäkra väljarna är att många av dem röstade borgerligt förra valet. Men det är inte så att det är en garanti för att de gör det igen. Så det finns en stor oro inom Moderaterna. Kan man också se på alla de här... som de har gjort de senaste månaderna. Det har liksom kommit en uppsjö av utspel utan att man har sett någon riktig kompass, sett någon riktig känns som att det är lite hejvilt. Man testar lite vad som helst. Anders, det var en utmärkt rapport. Du stelnar till igen där på slutet, så vi vågar inte prata mer med dig nu ifall du stelnar till helt och hållet. Men Anders fortsätter rapportera ifrån Moderaternas möte. Det gör han med den äran.